i stort sett alla utmaningar som vi har i våran kyrka just nu går att koppla till Guds välsignelse. Våra utmaningar, de kommer ifrån Guds välsignelse och hur han låter sin kyrka växa och det sätt som vi har kunnat expandera. Jag antar att det enklaste sättet att lösa våra utmaningar, det vore att säga till Gud: Gud, vi är ganska nöjda här. Vi är glada att vi har kommit och vi skulle vilja ta ett break. Men jag är övertygad om att det inte är vårat DNA. För varje år som vi säger: Gud, vi vill se mer människor frälsta. Gud, vi vill beröra mer människor med din kärlek, med din nåd och med ditt hopp. Så kommer Guds välsignelse öka, därför att det finns ingenting som är viktigare på hans hjärta. Och med Guds välsignelse och med hans öppna dörrar, med hans new roads and new rivers, så ökar utmaningarna. Faktum är att det inte är Guds förmåga att frigöra resurser eller vision eller öppna nya vägar och nya dörrar som kommer definiera vad vi kommer kunna göra, utan det är våran villighet att ta oss an de utmaningarna som tillväxten ger, att ta oss an de utmaningarna som nya människor ger, och aldrig någonsin stanna och glömma bort var våra utmaningar kommer ifrån, att de är en frukt av Guds välsignelse, att han svarat på våra böner och fortsätter att svara på våra böner, att vi har fått det vi har drömt om och att vi får fortsätta få det vi nu drömmer om. Första krönikeboken kapitel 29 vers 3 så står det så här: eftersom jag älskar min Guds hus ger jag också vad jag själv äger i guld och silver till min Guds hus utöver allt som jag förut har skaffat till det heliga huset. Författaren talar om sin kärlek till Guds verk, sin kärlek till Guds hus. Min dröm är att Guds hus, Hillsong Church Stockholm, skulle lysa fullt av hopp i en värld som kanske aldrig har varit mörkare, fullt av liv till människor som söker efter det, fullt av svar till dem som inte har några kvar. När jag tittar på våran city campus i mitten av Stockholm, ungefär 1,5 miljon människor inom en 20 minuters radie, alla de människorna vi har potential att nå där. När jag ser på hur vi de sista 20 månaderna har varit i mer än 6 lokaler, hur utmaningarna har varit monumentala och gigantiska, och hur vi har fått investera och hur vi har fått stretcha oss och hur teamen har gjort mirakler, så är det ibland ofattbart att vi är där vi är. Men Guds trofasthet och människors trofasthet och beslutsamhet att fullborda och fullfölja det vi har bett Gud ge oss. Utan Heart for the House hade vi aldrig någonsin klarat City de senaste 2 åren. Men med Gud och med människors uppoffringar så har vi tagit oss till en plats där vi har bättre förutsättningar än vi någonsin har kunnat drömma om. Vissa veckor när vi är i 5-6 olika lokaler varje vecka och de logistiska utmaningarna är gigantiska, så klarar vi det ändå. Men om vi ska ta nästa steg och kunna nå ännu fler människor, så har behovet av egna lokaler i city aldrig varit större. Jag har sagt det förut, det har aldrig varit mer relevant att Gud ger oss en plats som är vårat, att Gud ger oss en plats som är vårt hem i Stockholm city, där vi kan lägga mer och mer tid på människor än vad vi någonsin har kunnat göra tidigare. Vi har sett välsignelsen av den i våra norra campus. Norra campusen, våran byggnad, är för mig så är det som ett altare. I gamla förbundet så talar Gud om hur vi ska bygga altarna. Han är noggrann med excellensen kring hur vi bygger den. Hur altaret ser ut, sammansättningen, där Guds eld föll. För mig är det våran norra lokal. Något att vårda, något att förvalta, något att maximera och förstå den gåva som det är till oss för att kunna nå människor. Det sista året har vi genom Heart for the House kunnat investera nästan 5 miljoner i bygga lekland och arcade och the hub och nya ytor. Och vi ska alldeles strax göra toaletter på övervåningen och massa olika saker. Och man kan tänka, varför gör vi allt det? Jo, vi gör det för att vi har kunnat och ska fortsätta kunna nå mer människor än någonsin tidigare. Och idag behöver vi närma oss 1,000 människor varje söndag. Och en vanlig söndag så är det inte ovanligt att vi har långt över 200 barn bara på en enda gudstjänst. Allt är möjligt därför att vi förstod värdet av det altare vi har fått och det sätt vi förvaltar och sätter det samman.
i södra som kom som en Guds gåva, som en Guds välsignelse, så har vi sett hur Gud bara på några veckor har kunnat göra det som tidigare tog månader och år när vi startade. Jag är övertygad om att södra campusen är en blessing ifrån Gud och som kommer kunna hjälpa oss att nå människor både i våra norra och södra campuser. Så inom 20 minuter från de campuserna så bor nästan 500 000 människor. Och det är typiskt Gud att säga, här behöver jag ett hus, här behöver jag en kyrka. Och varje gång vi ger i Heartful House, varje gång vi säger vi antar utmaningen, så säger vi också till Gud, fortsätt att låta din välsignelse komma över oss. Fortsätt att öppna dörrar, fortsätt att svara på våra böner, fortsätt att uppfyll våra drömmar. För några veckor sedan så på Heart and Soul så deklarerar vi att vi kommer inom den närmsta framtiden byta namn från Hillsong Stockholm till Hillsong Sverige, därför att vi upplever att Guds vision och Guds kallelse till oss växer för varje år. Genom Heart for the House så ger vi oss själva möjligheten att börja tala om steg av expansion nationellt som Gud har kallat oss till. Jag tror inte att vi är svaret på allt vad Gud behöver i vårt land. Jag tackar Gud för allt Guds folk. Men vi kommer inte sitta i slutet på våran resa och säga jag önskar att vi hade gjort det Gud kallade oss till. Nej, vi kommer frimodigt våga ta de steg som krävs här och nu för att när våran resa är klar kunna lämna över till nästa generation, inte bara på en plats utan till en nation. Hillsong Sweden, våran kallelse att evangelium, att Guds kärlek och Guds hopp skulle nå varje människa, varje vrå, varje kvarter, varje gata, varje hem, varje kök, varje kammare där det sitter en människa och längtar. Och jag är övertygad att om vi förstår våran del i Guds plan, i Guds dröm, så finns det ingenting som kan stoppa oss. Finns ingenting som Gud inte kan göra. Året som ligger framför är det mest spännande, det mest utmanande. Men det är också det året där Gud mer än någonsin kommer kunna visa sina mirakler, sina new roads och sina new rivers. Och jag är övertygad om att det spelar en avgörande roll, inte bara att människor är med, utan att så många som möjligt är med. Så att vi kan göra som Mose talar om. Samla in en stor gåva till Guds verk, men också sända ett budskap till Gud att i enighet är vi redo att ta nästa steg in i allt det som han har kallat oss till.